Hej och välkomna till kvällens föräldraföreläsning om cannabis, där vi bland annat kommer prata om hur du som förälder kan hjälpa och stötta din tonåring att stå emot cannabis. Yes. Det kommer finnas möjlighet under föreläsningens gång att chatta och ställa frågor om det är något som dyker upp. Den kommer också ligga kvar, så är det så att du känner någon som inte kan kolla på den ikväll men ändå är nyfiken på innehållet, så finns det möjlighet att kolla på den senare. Välkomna. Välkomna. Yes, och den här föreläsningen heter ju Vi måste prata om cannabis. Och varför ska vi prata om just cannabis? Jo, för cannabis är vår absolut vanligaste drog, förutom alkohol och nikotin bland våra ungdomar. Marijuana och hasch då, som är cannabis är samlingsnamnet för det. Och agendan för kvällen, vår första del är vad är cannabis? Sen kommer vi gå in på hur vanligt det är här i Täby. Och vad du som förälder kan göra. Ja, men vi drar väl igång med första delen. Men vi gör det. Vi sätter igång då. Vad är cannabis? Ja, men som du nämnde, det är ju samlingsnamn för hash, marijuana och cannabisolja eller cannabisextrakt. Det är inte lika vanligt, men det, visst, det förekommer det också. Det framställs av en hampaväxt som heter cannabis sativa. Och vad som är bra att hålla, liksom, komma ihåg är att THC-halten är ju väldigt mycket högre idag än om vi liksom backar till 60-70-talet. Och det gäller då framförallt marijuana. Mm. Jag tror man har pratat om att om marijuanan hade en THC-halt på mellan 3-5%, så pratar man istället idag att det kan vara mellan 15-20%. Och att, precis som du är inne på, att marijuanan och haschen idag, eller hasch idag är nästan lika starkt. Och det här är ju också, tänker jag, framförallt liksom en av anledningarna till att vi är här ikväll, att det finns all anledning att skydda våra tonårshjärnor, eller våra tonåringars hjärnor från cannabis. Precis. Mm. Så vi tänkte börja med att visa den här bilden på lite olika cannabisattiraljer. Längst upp har vi en liten påse, en sån här redline-påse. Lite svår att se på den här bilden, men det är inte helt ovanligt att man förvarar narkotika i sådana påsar. Bredvid där har vi OCB-papper, eller förpackning i alla fall av OCB-papper. Själva OCB-pappret är alltså som man rullar cigaretter med. Men det är inte jättevanligt att ungdomar rullar sina egna cigaretter, utan hittar ni en sån här så är det ganska troligt att det är just cannabis de använder och rullar en joint som ni ser på bilden nedan där. Bilden i mitten är en hemmagjord bong som är vattenpipa som man också kan använda för att få i sig cannabis. Till höger har vi haschkakor. Kan variera lite färg, från liksom ljusbrunt upp till nästan svart. Haschkakor, så är det. Ja. Mm. Kan också kallas för brunt, helt enkelt, varav färgen. Och samma sak då med marijuana på bilden där nere till vänster. Kan kallas grönt eller gräs. Bilden i mitten där nere, där har vi en grinder som är som en kvarn som man mal sönder då växtdelarna. Eller gärna blomman på den här växten. För att liksom kunna smula ner det i den här jointen. De kamoufleras ju ibland, de här grindersarna. Ja, den på bilden är väl ganska professionell, höll jag på att säga. Men ja. De kan verkligen se ut som golfbollar, har vi sett exempel på. De kan se ut som en pennvässare. Mm. Jag tror du har stött på någon. Ja, en snusdosa, en omgjord snusdosa. Såg helt ofarlig ut för föräldrarna. Men när man kollar närmare så var det liksom små piggar i och sådär och användes då för att mala ner växtdelarna. Ja. Sen har det blivit lite vanligare att vapa. Vi har en typ e-cig här längst ner till höger. Och där kan man ju liksom vapa olika oljor, men bland annat då cannabisoljor. Men det finns annat också. En del röker ju nikotinoljor som du är inne på. Mm. Så att alla, ser ni på stan, så är det inte som att alla har cannabisolja i det här. Nej, men det behöver inte vara. Nej. Ja, sen då om man har rökt på, vad är det liksom som händer? Jag brukar dela upp det i olika rus, det akuta ruset och det kroniska ruset. Om vi börjar med det akuta ruset så delar vi in det i två olika faser. Den första fasen, 15 minuter till 45 minuter. Man blir väldigt utåtriktad, pratsam, upprymd, skrattattacker, upplever en eufori. Eller förändrad tidsuppfattning också. Det kan också slå åt ett helt annat håll. Att man blir orolig, rastlös och ångestfylld. Den andra fasen, 45 till 4 timmar,
Då blir man mer inåtvänd, man drar sig undan, kan uppleva en ökad tanke- och associationsförmåga. Man får förstärkta intryck. Man kan säga att det är som att skruva upp volymen lite på sina känslor. Det kan också bli så att man blir paranoid, förvirrad eller psykotisk. Och jag tänker så här, det kan ju också vara samma person som får de här rusen vid olika tillfällen. Men jag tänker, vi hör ju absolut både och, tycker jag, inne på mottagningen. Men såklart, den gruppen som tycker om det här, där är det den första delen. Mm. Och vad kan man då liksom... Jag vet, som förälder vill man gärna veta, vad ska jag titta efter för att kunna liksom avslöja om det är någonting? Mm. Så lite kroppsliga tecken. Det är ju svårt att... Vi säger så här, tonåringarna håller sig borta under den tiden som de här kroppsliga tecken syns, skulle jag säga. De är smarta nog för det. Det är, som ni såg, det handlar om kanske 4 timmar. Men här är i alla fall en lista på det man kan kolla på. Jag tänker det som kanske är absolut vanligast, eller det vi hör, det är väl de här röda ögonen. Men det är som sagt, det är bara en liten del av ruset och en kort stund som de här ögonen är röda. Men de blir törstiga, sötsug, vill äta godis. Ja, lite kisande ögon. Doften är ju inte liksom riktigt tobaksdoft heller, utan det är en sötare doft som ibland sätter sig i kläderna då. Över till det kroniska ruset. Vi har valt att kalla det för kroniskt rus. Det är ett rus som sker när ungdomen röker mer regelbundet. Och där pratar man om vad är regelbundet. Ja, men en gång i veckan. Så sällan kan det räcka med för att hamna i det här kroniska ruset. Och det innebär att tonåringen eller tonårskärnan är påverkad även mellan röktillfällena. Och det här är faktiskt specifikt just för cannabis. Det sker inte när vi tar andra droger. Vi har ett högre dopaminpåslag av de andra drogerna, vilket liksom, utifrån den synpunkten så kan det gå fortare innan vi hamnar i ett beroende av de drogerna. Kokain, amfetamin till exempel. Men det här ställer ju till det att vi är påverkade mellan röktillfällena när vi röker cannabis. Och det innebär att våra kognitiva förmågor sänks. Det blir en liksom lägre aktivitet i hjärnan. Och jag skulle nog säga att ungdomen själv uppfattar inte att den är annorlunda. Men däremot kanske kompisar eller föräldrarna upplever att ungdomarna har dragit sig undan eller blivit, ja, det var något annat. Men att, ja, att ungdomen är lite annorlunda. Och kognitiva förmågor, det är våra tankeförmågor. De sitter ju framförallt i våran frontallob. Frontalloben är ju den delen av hjärnan som utvecklas absolut sist. Vår hjärna utvecklas framifrån och bak. Nej, bakifrån och fram. Och utifrån och in. Så frontalloben är den som kommer sist på plats. Och då pratar vi om vårt korttidsminne, vårt arbetsminne. Den språkliga förmågan. Vår koncentrationsförmåga. Vår förmåga till logik, eller vårt logiska tänkande och förmåga till analys. Möjlighet att upprätthålla rutin och struktur. Läsa av och förstå sin omgivning. Förmåga till planering och beslutsfattande. Ja, jag tänker allt de här hör man ju att det är sånt som inte är färdigutvecklat hos våra tonåringar. Och det är också därför vi tycker att det är så viktigt att skydda våra tonåringar och deras hjärnor från cannabis. Man kan få försämrad IQ. Om man har en tidig debut, det finns studier som visar att har man börjat röka efter 18-årsdagen så återhämtar sig hjärnan på ett annat sätt än om man har börjat röka cannabis tidigare. Men det som händer, jag har en bild här där vi liksom ritar upp alla våra tankeförmågor som staplar. Och det som händer då om man har hamnat i det här kroniska ruset, att man är en ungdom som röker cannabis flera gånger i veckan, det är att vi kapar våra toppar. Så oavsett vad vi har för förmågor från början så har vi liksom fått sämre förmågor. Och den här är fantastisk att göra just med tonåringar. Då får de rita upp liksom, vad tänker de? Att, har de ett bra korttidsminne? Har de ett bra, en bra koncentration eller språklig förmåga? Och sen så kapar jag topparna. Och det är ju lyxigt då att vara i en kommun som Täby där det är väldigt målinriktade ungdomar och man är väldigt mån om sin skolgång. Så det är ingen tonåring som är intresserad av att försämra sina tankeförmågor. Så det är en bild att illustrera vad som sker när vi röker cannabis flera gånger i veckan.
Men det finns ju även andra skador som sker när vi röker cannabis, bortsett ja, från hjärnan. Precis. Om vi kollar på de fysiska skadorna så ja, men det är som i tobak till exempel, lungorna och luftvägarna försämras. Minskad produktion av testosteron och minskad sexlust. Och där har ju du märkt av på de lite äldre tonåringarna. Det vill de inte höra, de är inte intresserade av att tappa någon sexlust. Nej. De psykiska konsekvenserna det är, liksom, det är ångest, det är nedstämdhet, psykos och beroende. Vi har också juridiska konsekvenser skulle kunna vara om man åker fast hos polisen. Att man får ändå en prick i belastningsregistret som kan påverka ens eventuella körkortstillstånd eller om man ska ha visum för att åka in i något annat land. Eventuellt jobb. Idrott då? Ja, cannabis är ju faktiskt dopningsklassat. Så det är ingenting att ägnas åt. Och utöver det så liksom försämrar, om ni tänker på de här kognitiva försämringarna så påverkar ju det också. Att läsa av ett lagspel till exempel. Eller sånt där. Att läsa av spel överhuvudtaget. Och sen socialt. Konflikter med familjen. Med kompisar. Och isolering eventuellt. Mm. Att andra kompisar drar sig undan och sådär. Kompisar som inte röker cannabis, som inte är så imponerade av att man gör det. Och jag tänker också, den där är ju superviktig också, anledningen till den här föreläsningen. Att varför tackar ungdomar nej till alkohol och droger? Jo, det är ju faktiskt för att föräldrar säger nej, har man ju sett i undersökningar. Mm. Och det som jag hör på mottagningen, att vad är deras starkaste motivation till att sluta med cannabis? Så är svaret nästan alltid att så här, slippa de här konflikterna som har blivit med mamma och pappa. Ja, man vill inte göra sina föräldrar besvikna helt enkelt. Nej, precis. Så, ja. Tänk på det. Ni är fortfarande viktiga. Nej, men verkligen. Yes, ja. Nästa stycke. Hur vanligt är det med cannabis i Täby? Ja, vi kommer titta på lite statistikbilder. De kommer från något som kallas för Stockholmsenkäten, vilket görs varannat år runt om i Stockholms län. Det är elever i årskurs 9 och andra året gymnasiet som får svara på de frågorna. Och då har vi då några bilder här från till exempel elever som någon gång har använt narkotika. Om vi kollar på årskurs 9 så ligger de runt 10%. Jag har ringat in Täby där, 13 och respektive 8. Längst till höger kan man se Stockholms, liksom, om man slår ihop alla kommuner och Stockholms innerstad. Det ligger på 14 respektive 10%. Ja. Just. Det har väl sett ut så här över tid skulle jag säga. Så om vi pratar i alla fall på någon 10-årsperspektiv så har det väl legat ungefär på 10% i nian. Ja. Precis. Vad vi kan se är väl lite att kanske flickorna är på väg att jobba ikapp killarna. Mm. Men man kan också se att det händer någonting om man då jämför de här siffrorna med de som eleverna från andra året gymnasiet på 2 år. Att då blir staplarna. De hoppar upp en bit. De blir högre helt enkelt. Det har hänt mycket på de 2 åren, helt klart. Ja, men verkligen. Här är vad vi kan i och för sig också konstatera att flickorna i Täby ligger högre än pojkarna. Det är ingenting vi har sett förut, så det blir intressant att följa och se vad det tar vägen. Vi ser också en skillnad där mellan de andra kommunerna. Att i de flesta andra kommuner ser det ut som det gjorde i nian, att det är vanligare bland killarna. Mm. Precis. Men vi drar inte liksom så mycket slutsatser än på det här. Nej. Vi har inget bra svar än. Vi får återkomma när vi har mer siffror. Nej, men precis. Och vad vi vill visa med det här är väl att men här är runt 30% då, plus minus som faktiskt har använt narkotika. Så att det finns. Det finns hos bland ungdomarna. Om vi dessutom kollar på nästa bild så visar den hur många elever som någon gång haft möjlighet att prova narkotika av de som faktiskt inte har provat narkotika överhuvudtaget. Och då är det ändå flickorna i Täby, det är nästan hälften, eller 45% då, som har haft möjlighet att prova. Men tack och lov, tackat nej. Pojkarna ligger på 36%. Mm. Så att, det är inte helt omöjligt att de har stött på det. Nej, jag tänker så här, hälften har gjort det. Ja. Så. Det är lättillgängligt för ungdomar. Och det är väl också en sån fråga, hur får de tag på det? Ja, vad kul att du ställer den frågan. Apropå ingenting. Jo, men precis. Här, de lite mörkare blå staplarna är årskurs 9 och de ljusare är andra året i gymnasiet. Då. Och de första staplarna visar att man har köpt av någon okänd
nästa staplar, köpt av någon som har, som jag har hört talas om men inte känner personligen. Därefter kommer köpt av kamrat. Och sen har vi köpt av någon annan jag känner. De väldigt små staplarna är köpt på internet och de högsta staplarna längst till höger är att man har blivit bjuden av en kamrat. Så återigen, liksom, det finns runt bland dem. Mm. Men jag tänker också att köpt av en okänd. Där tänker jag också att man behöver nyansera den här bilden att det är inte någon 40-åring som ser stereotypt ut liksom som en kriminell som kommer till skolan. Utan det är ju en annan 17, 18, 19-åring skulle jag säga som smälter in och som ser ut som vem som helst som är någon som säljer droger. Det är min uppfattning i alla fall. Ja. Men som sagt, de allra flesta blir bjudna första gångerna. Yes. Sen då, nu till det viktigaste kanske. Ja, vår sista del i den här föreläsningen det är ju vad ni som föräldrar kan göra. För det är som sagt, hur kan vi skydda våra tonåringar? Tecken att vara uppmärksam på. Då brukar vi säga överdrivet intresse för cannabisfrågan. Prata mycket om cannabis, prata mycket om liberalisering eller avkriminalisering. Nytt umgänge som ni inte känner till eller känner igen. Tappa fokus på skolan. Börja få svårt med skolan som den kanske inte haft tidigare. Trött, lite mer introvert, inåtvänd, inte lika social i familjen som den har varit tidigare. Snabba humörsvängningar. Kontantuttag eller swishbetalningar som ni inte vet vart de har gått. Sena kvällspromenader. Jag tänker att det här är tecken att vara uppmärksam på, men när man ser de här så liksom, ja. Det är väl bara vem som helst. Vilken tonåring som helst som är lite tröttare. Det är inte ovanligt, tänker jag. Börjat gymnasiet, träffat nya kompisar. Ja. Det är inte så konstigt. Där har man inte samma koll längre som föräldrar. Men vi brukar liksom lägga till det här med att så här, men det, många gånger får man en magkänsla som förälder. Att det är ändå någonting som inte stämmer. Och då kanske man ändå kan börja lägga ett pussel. Så att det är ändå de här grejerna som man ska vara uppmärksam på. Vi tänker oss att ni är föräldrar på lite olika ställen. Eller föräldrar i Täby, men att ni befinner er på olika ställen med en tonåringar. Er tonåring. Vissa av er som lyssnar har en tonåring som redan har testat och man har den här oron, har den slutat, kommer den testa igen. Vissa av er kanske vet att det finns i tonåringens umgänge eller orolig för att den ska komma i kontakt med droger. Så vi försöker liksom rikta oss till er båda två. Och då är första stycket så här, innan det har hänt, vad kan jag då göra som förälder? Jo, våga ta upp frågan. De flesta föräldrar som kommer till oss på mottagningen, de är inte riktigt förberedda på det här. Man har varit förberedd på en alkohol, liksom första fyllan. Och det har man pratat om, att de inte får dricka innan 18 och så. Men den här frågan har man inte riktigt tagit upp. Så våga ta upp frågan. Tänk förebyggande. Lyssna in vad tonåringen tänker och vad har den erfarat kring det här med cannabis. Lyssna då utan att döma. Liksom var nyfikna, ställ frågor. Och där har vi ju den här bilden där som, det är ju du som har lärt mig, jag tycker den är fantastisk. Ja, men precis. Varför har vi en kanin här? Vår lilla kanin. Ja. Nej, men vi ska ha stora öron och en liten mun. Vi ska lyssna mycket men inte liksom komma med de här långa föreläsningarna och predikningarna. Utan vi ska vara som en liten kanin. Mm. Ja. Verkligen. Lyssna mer och prata mindre. Men ni ska också ha en tydlighet i gränser, regler och värderingar. Och framförallt kanske tänker jag det här med värderingar. Vad har ni för värderingar i er familj? Hur använder ni er av alkohol i er familj? Och var tydliga med att i vår familj använder vi inga droger. God relation till din tonåring. Jag säger det, att så här, relationen är skyddet. Ju bättre relation, desto lättare är det att hämta hem tonåringen när den har hamnat i trubbel. Men också lättare att nå i det här förebyggande syftet att liksom ha bra samtal och så. Stommen eller grunden i varje relation det är en god kommunikation. Att hitta ett sätt att kommunicera på ett bra sätt med sin tonåring. Och vad är bra kommunikation? Ja, här
kommer lite tips. Jag tänker vissa har säkert hört på någon ledarskapsutbildning eller på någon annan kurs på jobbet i kommunikation. Timing är ju en första del. När ska jag kommunicera med min tonåring? Det är inte en torsdag när han eller hon kommer hem från jättetrött från träningen och har provdagen efter. Då är det inte läge att prata cannabis. Men kanske någon annan gång när ni sitter och åker bil och tonåringen själv har öppnat upp för olika frågor. Så när ska jag kommunicera? Ja, kortfattat och tydligt är också en sån här kommunikationsteknik. När det blir för långa haranger så tappar vi tonåringen. Vi tappar säkert vuxna också. Och det här kan vara, jag känner igen mig, det är en utmaning för mig som behandlare. Men jag vet också när jag säger det här tipset till föräldrar på mottagningen så är det många som skrattar och känner igen sig. Det är många som tycker att vi har väldigt mycket att dela, mycket klok kunskap att dela med oss av till våra tonåringar. Men kortfattat och tydligt. Men förmedla också förståelse. Ni kommer ihåg hur det var att vara tonåring. Det är tufft och det är mycket som sker. Det är mycket känslor, det är mycket tankar, det är mycket existentiella frågor när man är tonåring. Viss oro för framtiden. Hur ska jag komma in på gymnasiet? Vad händer efter gymnasiet? Förmedla förståelse att ni också kommer ihåg hur det var att vara tonåring. Erbjud hjälp. Men jag tänker att fokus på erbjud. Lyssna in. Vilken hjälp är tonåringen vill ha? Det kanske faktiskt är hjälp med matten och inte med geografin. Fråga. Kolla vilken hjälp tonåringen vill ha. Öppna frågor är ju också en sån här kommunikationsteknik. Istället för ja- och nej-frågor som är ganska korta svar. Ställ frågor som vad, varför, hur. Då får ni mer information. Men det är också ett sätt att faktiskt väcka lite reflektion hos tonåringen. Få dem att tänka till. Istället för att komma undan med det här ja nej kanske. Så öppna frågor. Jag tänkte på det här du sa med tajmingen och åka i bilen. Att just det här att inte sitta så här mitt emot varandra. Det är mycket lättare. Ta en kvällspromenad och liksom bara prata. Så att mer avspänt. Och också tänker jag så här, det här med att faktiskt kanske göra det på tonåringsvillkor. Det är kanske några år som tonåringen får styra lite mer. För att ni ska kunna vara där som det här goda skyddet för dem. Och då kanske de kommer när ni ska borsta tänderna en sen kväll när ni inte alls har lust eller ork eller tid. Jag brukar dra ett exempel att jag har en gammal kollega. Hon kollade på Paradise Hotel under flera år med sina tonårssöner. Hon var väl kanske inte superroad till en början. Men det var faktiskt den timmen hon fick med sina tonåringar. Så det var hennes sätt att hitta tid med tonåringen. Där vi också pratat om att så här, få in det här med kvantitet. Det är också så här, ju mer tid ni har med era tonåringar, vilket är inte så lätt för de är inte alltid så intresserade av att ha tid med familj eller föräldrar. Men liksom, ju mer tid, desto lättare är det att hitta de här goda samtalen. Och som sagt, bilåkning, promenad, superbra exempel. Jag har också en bild här, tänk trafikljus. Har jag en röd tonåring framför mig eller har jag faktiskt en grön som är mottaglig som vill prata? Och sen kan det faktiskt vara där, lite mittemellan, gult och orange. Vilket håll kommer det ta just den här dagen? Ingen kommunicering när det är rött, men ös på när det är grönt. Det är en bra bild att komma ihåg. Om ni inte kommer ihåg det andra vi babblar om, så kom ihåg bilderna. När det väl har hänt, om jag är en förälder som har en tonåring som faktiskt, det kommer fram att den röker kontinuerligt eller har testat några gånger. Börja med att utforska och ställ frågor. Ställ öppna frågor för att få mer information. Och försöka hålla den här approachen där man kanske inte dömer eller är arg utan att man vill ha mer information. Var specifik och tydlig. Tillbaka till det här, ni kanske haft den där magkänslan, det är något som inte stämmer. Men försök att liksom stolpa ner, vad är det ni har uppmärksammat? Det kanske är en kompisförälder som har ringt eller skolan kanske har tagit kontakt. Ja, det är ju en specifik signal. Men ni kanske också sett de här kontantuttagen tillsammans med att ungdomen är mycket tröttare just nu. Så var lite specifik och tydlig med vad är det ni har uppmärksammat? Vad är det som gör att ni är oroliga? Eller faktiskt idag vet att ungdomen har testat. Förutsägbarhet. Berätta vad som kommer hända nu. Nu har ni fått den här informationen och hur kommer ni som föräldrar agera nu? Den här förutsägbarheten skapar trygghet för ungdomen. Det gör den för oss alla. Prata och samverka med andra föräldrar. Den är faktiskt, vi uppmuntrar alltid till att man ska prata och samverka med andra föräldrar. Men jag vet också att den är knepig och det är nästan den
den första frågan jag får när föräldrar kommer till mottagningen. Ska jag berätta för kompisarnas föräldrar? Och jag brukar lägga tillbaka. Om det hade varit din son som andra föräldrar visste om hade rökt, eller son eller dotter som andra föräldrar visste om att hon eller han hade rökt, hade du velat veta? Och det vill man ju. Men som sagt, det är en svår fråga, så ni gör det som känns bäst för er och för er familj. Men vi uppmuntrar alltid att man ska prata och samverka. Jag brukar tycka att många föräldrar tycker det är svårt att ta det här steget, men att alla andra uppskattar när någon gör det och tycker att det är bra. Mm. Jag tänker just det, om det nu händer här när man börjar gymnasiet och sådär, att ja, det blir svårare och svårare att hitta liksom kompisarnas föräldrar. Mm. Men det är oftast väldigt uppskattat. Mm. Sök hjälp på Mina Maria här i Täby eller på Maria Ungdom inne i stan som ligger vid Sankt Görans sjukhus. Ni kan ringa och rådfråga, men ni kan också boka tid. Maria Ungdom har ju en akutmottagning, den är öppet dygnet runt och årets alla dagar. Ja, där tror jag vi är i mål med allt vi vill berätta. Precis. Vad cannabis så. Är, hur vanligt det är och vad ni som föräldrar kan göra. Men vi har lite mer tips. Ja, men här är lite tips på någon podd och lite böcker att läsa. Just när det gäller liksom att ha en tonåring och kommunikation med tonåringen och så. Sen även specifikt om droger. Droghandboken där. Jag tänker lyssna din tonåring. Den är väl också lite inne på det här med just tonårshjärnan för mig. Och den podden. Det här är ju en bok som den podden handlar om. Men där kommer de också in på det här med tonårshjärnan som faktiskt inte är färdigutvecklad. Mm. Precis. Nästa bild är väl lite om hjälp och stöd helt enkelt. Vart i Täby och med omnejd kan man vända sig? Då är det Mina Maria Täby, Maria Ungdom, socialtjänsten, föräldramottagningen, polisen, anhöriga mot droger och där FMN, föräldraföreningen mot narkotika. Är det så att man faktiskt har en ungdom som tar mycket droger så är ju det en fantastisk förening som vet vad ni som föräldrar går igenom då. Mm. Mm. Precis. Och så våra kontaktuppgifter. Hör gärna av er om det är någonting ni undrar över. Så pratar vi jättegärna mer. Ja, det är verkligen bara att höra av sig. Ja, ni är fortfarande väldigt viktiga för era tonåringar. Även om det inte känns som att ni når fram och så tro oss. Ni är superviktiga och ni har fortfarande möjlighet att påverka. Mm. Tack så mycket. Tack för att ni tittade in. Tack.